Det här tycker jag är en grej som man bör ha hemma. Alltså, det är någon som kanske vet säger så här, nu till jul säger så här, och jag vet inte vad jag ska ge den här brunnen, den har allt. Den har fan inte räk. Nej. Det har man inte. Nej, för det är bara du som har. Liksom, ja, det är bara jag som har, men nu kan det bli då någon mer som kan ha en räkhäst. Har man barn som vill leka på en räkhäst, då är liksom det perfekt. Jag skulle säga en räkhäst, det ska man bara ha. Alltså det hade varit bud. Det hade varit otroligt om någon, om en kommun nu budar på den här räkhästen så att det blir liksom en del av en lekpark. Nej, en rondellkonst kanske? Ja, rondellkonst. Räkrondell, rondellräkhästen, det är perfekt. Snälla, någon kommun som lyssnar. Ja. Kan inte ni också ringa in på miljonlarmet när ni ändå håller på? En kommun med humor vore kul att få in. Verkligen, kanske Jo, de har ju slogan I love you. Och så är det H-J-O då. Och så bara står det en räkhäst mitt i hela skiten. Ja. Men du, Per... Om en kommun går in och köper räkhästen så lovar jag att jag kanske någon gång till sommaren kommer till den här rondellen, sitter på räkhästen i en halvtimme. Jag sitter en halvtimme på räkhästen. Otroligt, vi höjer alla insatser nu. Detta är sant. Då sitter jag i rondellen och räkar loss liksom. Okej, det här är alltså helt sant. Om en kommun nu i Sverige... Om en kommunfullmäktig liksom med makt sitter och tänker så, åh, vad ska vi göra med det här med liksom konsten som vi behöver få in i vår kommun? Ja. Då och vill buda på Per Anderssons räkhäst, som är alltså en full size häst med ett räkhuvud. Då kommer Per Andersson komma och sitta på hästen i en halvtimme. Ja. Ja, och också det goda samvetet att veta att man liksom skänkt in en fet slant till Musikhjälpen och hjälpt till på det sättet också. Det är ju dubbelvinst, för fan. Alltså, och man kan vila ögonen på något så lite roligt när man kör med bilen. För att ibland kan man ifrågasätta så här, hur går, vad är det för rondellkonstkommitté där ute i Sverige? Skärpning, in med räkhästar med Per Andersson som sitter och kör så här lite. Man vill också vara kommunen där man kan säga så, ja men jag är vid räkrondellen nu. Jag är vid räkhästen, jag kommer om 5 minuter. Det är perfekt, man vet ju aldrig annars. Rondell 2, rondell 3. Eller hur? Det här